Okej, jag och mina briljanta idéer är igång igen. Idag ska vi bring back 13-åriga Lisa. Jag ska prata mer om det efter jag har fönat mitt hår. Wow. Såklart, såklart. Oops. Just det, min mobil. Så i min senaste video så pratade jag om populära trender och sånt från när jag gick i skolan. Och då så här, kom jag på den briljanta idén att jag måste ju återskapa det här på mig själv. Så det är precis det jag ska göra idag. Det här ska bli så fruktansvärt kul. Så det jag ska göra är att jag ska sminka mig så som jag sminkade mig då. Men sen speciellt då kläderna. Jag har faktiskt kvar mina Johnny Bulls så jag ska rota fram dem. Alltså fy vad kul! Wow. Men alltså det som jag är mest nervös över, det är egentligen de vita jeansen. På riktigt alltså. Jag har ett par vita jeans i min ägo, men inte använder jag dem. Men de ska jag sätta på mig idag. Kära då. Alltså jag är ju orolig över att de ska vara fett genomskinliga alltså. Det hade inte varit nice alltså. Jag minns väldigt tydligt från sjuan att det var mycket genomskinligt. Det var det. Alltså jag klunkade precis en energidryck för att jag ska kunna ta mig igenom det här. Nu ska jag leta upp mina Johnny Bulls och om jag minns rätt så är de i det här skåpet. Jag är livrädd. Vi öppnar. Ja, de är där och kära någon. Här är de. The famous shoe. De här är väl använda. Det minns inte ens jag. De här skorna hade jag på mig varje dag i sjuan. Ska jag sätta på mig dem nu? Ja, jag måste göra det. Alltså det här är så himla kul. Åh, de passar fortfarande. Eller ja, det är klart att de gör. Alltså de här hade jag ju kunnat styla snyggt nu. Jag skulle ju liksom inte styla dem så som jag gjorde då. Liksom, mina 40-tider så att säga. Man kan ju ha dem nu om man så skulle vilja. De är ju käcka vinterskor så, men... Här är de. Jag vet inte hur jag ska känna för det här. Fast de är snygga. Oj, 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 oj. Alltså, de är ju snygga. Men de passar ju fortfarande. Det är ju käcka vinterskor som sagt. Men man kan ju styla dem snyggt. Det kan man ju. Jag kanske borde testa det någon gång. Jag har ju beställt en... Nej, men nu får jag massa dumma idéer. Jag tänkte säga att jag har beställt en jättefin kappa. Så de hade ju varit snygga till den. Ja, kanske. Och det lustiga var ju att de färgade av sig här på mina vita jeans. Så att alla mina vita jeans i sjuan hade liksom svarta ränder runt där. Okej, de ska vi ta med oss. Nu är det dags på allvar. Jag har även hittat min Chiquelle skinnjacka som också alla tjejer i sjuan gick runt med. Jag har nu hittat en sminkrutin. Eller det är en get ready with me från min julavslutning i sjuan. Hejsan, hejsan, god morgon. Idag så har jag skolavslutning. Jag ska ta och sminka mig så som jag gör i den här videon. Det är ju från, alltså när jag hade mitt mörka hår. Och då har jag de här ögonbrynen då som är väldigt vackra. Jag har ju redan gjort en video när jag återskapar just de ögonbrynen och just den mörknaden på dem. Så jag tänkte att för att det liksom ändå ska se bra ut idag så ska jag göra alltså den typen av ögonbryn fast med lite mer rätt färg typ. För som sagt, jag har ju redan gjort en video på de ögonbrynen så att det är ju... Ja, ni fattar. Den här sminkningen är liksom inte något jättespeciellt. Det är liksom, ja men BB-cream, det är concealer, det är liksom puder, bronzer och highlight. Alltså, you know the drill. Vi kan liksom återkomma och prata när jag ska göra mina ögonbryn, tänkte jag. Nu så är det dags att göra ögonbrynen, jag kommer... Åh, oh, nej! Okej, nu har jag vaknat jättehastigt så jag typ ser jättesuddigt. Så, vi ska göra ögonbrynen nu och basically det jag gör är att jag... Alltså vad gör jag ens? Jag gör kantigt och liksom det är ingen fadning så. Och jag ska ta en färg som är, alltså den är i blond. Det är liksom, alltså den här färgen. Så att det liksom matchar håret, men det är ändå samma bryn. Alltså de är kantiga. Alltså, va? Varför är de så konstiga? Jag får stress. Jag får panik. Och sen så ska jag fylla i det här. Ingen fejning alltså. Jag har rikspanik. Okej.
ett ögonbryn klart. Nej men alltså, åh! Jag får panik! Och mina ögonbryn var inte alls jämna då, så det behöver inte jag oroa mig för ens. Okej, okay, mitt smink är nu klart. Jo, jag ska lägga lite läppar sen, för det gjorde jag också i videon. Alltså jag ser på riktigt ut som 13-åriga Lisa med de här ögonbrynen. Det gör en sån stor skillnad alltså. Så det som händer nu är att jag plattar mitt hår. Så det ska jag också göra, jag ska gå och hämta min plattång. Okej, alltså jag plattade mitt hår jämnt i sjuan. Hur gör jag i videon? För det var så här när jag var på Jefferson-middag. Så. Nu så tog jag ner. Okej, jag delar upp det. Hej Siri. Ring mamma. Ring mamma. Hej. Hej. Jag håller på att filma en video. Vad filmar ni för något? 13-åriga Lisa is back. Back in business. Just det, det var det. Det där är så fruktansvärt kul alltså. Alltså. Ja, jag har rotat fram mina gamla Johnny Bulls. Och jag ska dra på vita jeans. Ja. Är den utan stringtrosor? Men jag har använt. Men jag menade att det var ju så inne och då skulle man se det tydligt också. Ja. Hejdå. Så här ser det ut. Alltså de där ögonbrynen är ju otäcka. Så nu så skriver jag med läppar. Jag dör! Nu är det dags för outfiten. Jag ska ta fram ett par vita jeans. Jag har inte sett fram emot det här. Här är de. Alltså undrar ifall de är genomskinliga. Ja, det återstår att se. Vi har the famous bälte här också. Givetvis tröjan. Jag tar den här blåa då, för det är en sån som vi hade. Jag kan inte ens ha bälte på de här. Men vad gör jag då? Jag får sätta det typ över eller någonting. Jag måste ju ha bältet. Det är liksom en del av uniformen. Nu är de på. Oj, okej. Nu återstår det att se. Är de genomskinliga? Åh, jag får panik! Okej. Hur ska jag göra med bältet nu då? Jag får typ på riktigt så här att ta och sätta det över bara. För det här går inte. Jag sätter det bara. Jag tror mina trosor syns igenom alltså. It's happening. Undrar för mina gamla kompisar ser det här. Om ni gör det. Kommer ni ihåg det här eller? Jag tror verkligen att det är nostalgi alltså. Jag vet inte om jag måste censurera massa nu men. Skorna är på i alla fall. Nu är jackan kvar. Och sen är uniformen komplett. Jag dör! Åh, vad är detta? Jag dör! Vad är detta? Vad är grejen med att jag skakar så fruktansvärt mycket? Jag har ju på riktigt trauma sen jag gick i sjuan. Och att jag nu klär mig så här. Det är fett jobbigt egentligen. Om jag ska vara helt ärlig. Det är liksom... Minnena kommer ju tillbaka alltså. Det här är då alltså 13-åriga Lisa. Jag vet inte hur jag känner för det här. Eller alltså det är en skräckblandad förtjusning. Det är ju väldigt kul liksom att gå tillbaka och liksom bara sätta på sig det man hade då. Men jag får ju tillbaka massa minnen och det är ju inte jättekul så. Men jag känner att den här videon är inte fulländad förrän vi har visat det här för morsan. Ja. Nu går vi in. Alltså det är sjukt hur mycket ögonbryn och liksom hur man klär sig gör för skillnad. Jag känner ju verkligen att jag är i min 40-årsperiod igen. Hej! Åh, oh, kära någon. Jag med! Jag tycker inte att det är lika illa som när du gick i sjuan. Varför inte? Du var fortfarande en barnrumpa. Ett barn som försöker klä sig vuxet typ. Ja, och då blir det här liksom. Det gör alla i den åldern. Ja. Så här ser du ändå lite mer, ändå mer anpassat till åldern typ. Ja. Fast jag klär ju inte mig så här nu liksom. Men ändå har du kvar allting eller? Ja, det är sjukt. Ja, sen så har vi ögonbrynen. Beautiful. Jag har liksom matchat in dem lite med mitt hår. Så som jag gjorde då liksom. Det var ju mörkt brunt hår liksom. Så. Jag tycker verkligen att ögonbrynen gör så stor skillnad. Det känns verkligen som 13-åriga Lisa med, när jag har gjort dem så här. Jag hade dem ännu närmare då tror jag. Ja, jag vet. Så, mina kompisar gjorde ju så gjorde jag också. Ja, alla gjorde så. Ja, alltså jag på riktigt skaka. Varför? För att jag fick så mycket dåliga vibbar. Jag förstår att ja. Hallå, du hade inte velat bara hjälpa mig att filma ett klipp, alltså man ser hela outfiten. Hjälp, åh, det där ljudet. Det där ljudet, it brings back memories. Jag minns när jag och mitt squad gick där, alla hade sina Johnny Bulls. Och så hörde man det här speciella ljudet från dem. Wow.
fin, jag ser jag dig nära, på nära håll. Det var hemskt. Tack så mycket morsan. Alltså jag är rädd att det syns igenom någonting nu. Hur många år har det gått nu sedan jag var 13? 14 år? Nej. Alltså hur lång tid har det gått sedan jag gick i sjuan? 4 år? Eller jag var ju 13 när jag klädde mig så här. Och nu är jag 17. 4 år. Mycket har hänt. Ja. Det var lätt tur. Det var tur det. Ja. Ja. Nej, usch. Kan vi inte avsluta det? Jag orkar inte se på dig. Jag tänkte avsluta den här videon nu. Ta gärna och tryck en tummen upp om ni tyckte det var roligt. Och glöm inte att prenumerera och klicka i ringklockan. Så att ni får en notis varje gång jag lägger upp en ny video. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Och att ni fick er ett gott skratt. Det fick jag i alla fall. Ja. Ja, vi hörs helt enkelt i nästa video. Hejdå! Ja, men det är i alla fall kul att vi får lov idag. Jag slutar 10:30. Swag, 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 swag. Sa jag precis swag? Nej, jag avgår nu alltså. Då sparar ni in den här videon så hörs vi. Hejdå!